Judendom. Tanakh är den heliga skriften inom judendomen. Den omfattar det gamla testamentet och består av tre delar. Tora, de fem Moseböckerna, Ketuvim, skrifterna, Nebim, profeterna. Det finns även tillägg till det gamla testamentet. Dessa kallas för Septuaginta. Det gamla testamentet inleds med berättelsen om skapelsen som vi ska återkomma till i nästa bild. Vi ska nu komma tillbaka till skapelseberättelsen som inleder det gamla testamentet. Enligt skapelseberättelsen så skapade Gud världen på 6 dagar och vilade den 7:e dagen. Från början var allt som Gud skapade när han skapade världen och godo. Abraham kommer från staden Ur i Mesopotamien. Abraham avvisade tanken om att det fanns flera gudar som fanns i Mesopotamien vid den här tiden. Abraham kom att bli stamfader i de tre världsreligionerna, judendom, kristendom och islam. Därför talar man om dessa som de abrahamitiska religionerna. Moses förde Israels folk ut ur Egypten. Genom Moses fick gudarna ta emot Guds 10 budord. 587 före Kristus erövrade det nybabyloniska riket, det sydliga riket Juda. Det ledande skiktet blev bortförda av babylonerna. Templet i Jerusalem rivs av babylonerna. Det här är ett exempel på de tuffa tider som var för den judiska befolkningen. Trots de tuffa tiderna är det här som många texter i Gamla testamentet skrivs ner. Exilen i Babylon har blivit viktig för att bygga en judisk identitet om man börjar gå i synagogorna, där man har sina gudstjänster. Templet i Jerusalem förstörs av 70 efter Kristus av romarna. Judarna kunde inte bo kvar i landet. Detta som en följd av att judarna blev svårt förföljda under diasporan. Judarna inleder en svår period med en lång exil. Det finns stora diskussioner om hur förintelsen ska tolkas inom judendomen. En del menar att förintelsen är en så unik händelse att den för all framtid kommer att påverka judendomen. Andra menar att den ondska som förintelsen förde med sig gör att de inte kan tro på Gud som skulle göra gott. Det finns många som också menar att förintelsen bidragit till en judisk sammanhållning kring att det viktigaste är att överleva. Reformjudendomen tillämpar inte de judiska reglerna lika strikt som de övriga judiska riktningarna gör. Reformjudendomen accepterar att judendomen anpassas till dagens samhälle. Inom reformjudendomen ser man det som tillräckligt att du har en judisk far för att du ska betraktas som jude. Inom den konservativa judendomen tillämpar man de judiska reglerna striktare än vad man gör inom reformjudendomen. Inom den konservativa judendomen menar man att det inte räcker med judisk far för att bli accepterad som jude. Här skiljer sig den konservativa judendomen från reformjudendomen som anser att en judisk far räcker för att jag var jude. Inom den ortodoxa judendomen tillämpas de judiska reglerna väldigt hårt. Inom den ortodoxa judendomen sker själva konverteringen till judendomen inför en ortodox judisk domstol. Den ultraortodoxa judendomen menar att man ska bevara de traditioner och värderingar som fanns i medeltiden. Här finns inget utrymme för att ändra de judiska reglerna. Pesach är den judiska påsken och man firar att man blev fria från det egyptiska slaveri som judarna utsattes för cirka 3000 år sedan. Pesach är en av de viktigaste högtiderna inom judendomen på hela året. Under middagen ska det bland annat finnas osyrat bröd och grönsaker. Tanken är att maten på bordet till den judiska påsken ska påminna om tiden i slaveri för 3000 år sedan.